Varmt välkomna till avsnitt 26 utan min RTG, och idag ska vi öppna vårt Base Hero Pack och vi packar även två stycken Trade Blazers kort. Jag tänker att vi ska köra lite Rivals idag. Vi behöver fortfarande klättra lite i Rivals behöver vi göra. Men sen så ska vi även ta öppna en jäkla massa packs. Titta här, målsättningar finns en hel del att hämta ut. Vi har även lite SPC som vi ska göra, och vi ska även ta göra vårt Base Hero Pack idag. Jag har pratat om det här super länge. Jag vill göra förändringar till laget. Jag har faktiskt gjort en förändring. Jag har dragit in någon Tavares på en kemi istället för Captivia. Så fick det bli. Varann är på full kemi nu. Jag vill göra lite nytt nu liksom. Så att det är i alla fall en liten förändring in i laget. Annars så, liksom, jag känner att laget funkar så pass bra att göra. Så jag vet inte hur mycket förändringar vi ska göra. Jag är rätt så låst just nu med länkar, ligor och så. Så jag tänker att idag så gör vi inga förändringar till Rivals. Vi har gjort en förändring, det är någon Tavares. Så han får vara förändringen. Annars så försöker vi bara nu att klättra i Rivals, och sen så öppnar vi vårt Hero Pack lite senare. Och får vi någonting nice där, då kanske vi börjar göra massa förändringar. Det kan ju vara det som är startskottet, och även i packsen som vi ska öppna idag. Det kommer vara ändå en hel del bra packs. Efter 19.00 så börjar vi öppna lite packs, för då kanske vi får ytterligare några SPC packs och sånt som vi ska ta och öppna. Vi ska även göra den här chatten. Vi ska göra Partybag SPC en gång till. Rotor Knockout och Total Rush, eller Total Rush. Så den ska vi göra idag. Vi ska göra även denna Hero Packet. Vi ska se här om vi har någonting annat trevligt. Vi fick ju även dessa combo-uppgraderingar. Alltså ärligt talat nu, chatten. Ska vi bara vara lite seriösa för en gångs skull. Vart är våra playpicks? Alltså vi är uppe i 5-6 veckor nu. Mer, 6-7 veckor har spelet varit ute. Från den 22 september. Och vi har fortfarande inte fått några picks i SPCs. Vad är det frågan om? Och dessa packs, de är alldeles för dåliga. De är bajs alltså. Låt oss få lite upgrade packs så vi kan börja generera fodder till de här dyra SPC:erna som EA släpper konstant. De släpper på Teias för 1,5 miljoner. De släpper ikonpacks för 400 000. Men vi har inget sätt att få, alltså att grinda packs och så. Finns liga SPC:er absolut, men sen har vi även gjort offstream, har vi gjort utmaning 5, så den ligger sparad i butiken. Så det är väl ungefär det vi ska göra. Vi ska även hämta ut en jäkla massa målsättningar samt att vi har lite andra saker i butiken redan. Så det blir bra. Men vi hoppar in i lite Rivals chatten. Division 2 är vi nu efter reset, och vi ska upp till division 1. Åh, oh, titta, vänta här. Neymar, vad är det där för Neymar kort? Ah, det är för dåligt alltså. Nej, ja, oh, kanske var det bra. Händer. Alltså det där, oh, jag vet inte, det är lite av ett skitmål. Det är bra jäkla skott alltså. Nej, men den här matchen kan vi absolut vinna. Jag vet inte vad vi håller på med i början bara. Vi håller på att lalla lite. Vi bara lallish lite, bara lallish. Bara lalla lite. Bara lalla lite, man bara lallar tillbaka lite. Keen är jättebra, så att det är inte dumt att göra Keen heller. Det är också en superbra SPC. Men vad är det för bajsmål? Det studsar och det studsar och det studsar och det studsar. Herregud. Bra, Adama. Adama ska dama. Jadå! Var med. Vinn boll. Var med. Vinn boll. Blimi, binde, dönde. Nej! Nej, men alltså, den går ju mitt på. Ah, vad skönt i alla fall. Vi löste oavgjort mot den här killen. Den här killen var bra. Vi är riktigt, riktigt ofokuserade. Men det, ja.
Ah, det där är bra. Möter vi Van Dijk så måste vi göra på det där sättet alltså. Nej. Nej, vad synd det är alltså. Man hatar när det där händer. Jag vet inte om det är han som gör det. Där har vi Varann. Det är Varann som ska försvara de här hörnerna. Ja, men det går ändå inte. Gör så, Simon. Gör så. Ja, det är jävligt bra. Vilken comeback. Ja, vi måste ju upp bollen. Ah, tråkigt. Här då, IFK Göteborgs supporter. Och vi får inte se något lag. Bra start. Ah. Bra. Sisse. Sissela Kyle. Åh! Bombaklätt! Bam! Upp i nättaket, grönt timerskott. Hejdå! Där har vi vunnit slut med 4-1. Ja, men det är bra ändå. Det är bra. 6 minuter nu till klockan slår 19.00 så får vi lite nytt content. Men vi gör så nu. Innan klockan slår 19.00 så kan vi ta och hämta ut lite saker. Så vi har här banbrytare mot Team of the Week. Den här fick vi, jag vet inte när vi fick den exakt, men vi har rätt så bra belöningar här alltså. Vi har 81x2, 81x2, 82x2, 83x2, 84x2. Vi har 1,75 pick, inte det bästa. 2 stycken utav dem har vi. Och sen så får vi även ett 84x2 efter att slut för allting. Så det är jäkligt nice. Vi fick rätt så mycket XP också från den här. Mycket vet jag inte. Sen har vi även tidigare hämtat ut någonting automatiskt. Och det tror jag är från Rushpoäng. Den finns inte ute nu igen. Så Rushpoäng har vi också hämtat ut där. Live så har vi banbrytare varje dag. Där har vi 3 och 4. Vi har ett 80x10 paket där. Så det är jäkligt, jäkligt nice. Plus att vi får även en liten skugga. Vilket är trevligt. Ingenting mer där. Men vi kan gå till säsong. Säsongen har vi 4 saker att hämta ut. Jag hoppas att det är bra packs alltså. Vi har en Grealish där. Vi har paketbelöning. Vi har vi mer. En jägare. Jägare eller skugga. Skämtar du eller? Nivå 6. Vi har en jägare eller skugga. Bedrövliga rewards alltså. Där då. Nivå 5. Vi har en BitTorrent där. U-Torrent har vi. 84 rated. Det är ju ett jäkligt dåligt kort alltså. Här då, nivå 6. Vi tar och hämtar hem jägaren va? Jägaren är väl lite dyrare än skuggan så vi tar den. Nivå 7. Har vi ett paket, paketbelöning. Vi får 78x5. Ja men kanske att det kan överraska alltså. Det är ett hyfsat pack alltså. Och sen även sist men inte minst. Grealish på lån. Galet bra. Det var allting där från säsong. Eller var allting totalt? Vi tar och sparar de där grejerna gör vi. Torrent, Grealish och en liten jägare. Lite pliepix har vi där. Otroligt. Frågan är vi ska typ testa 5 stycken utav dessa kombopacks. Alltså de är inte skitbra är de inte. Kombouppgraderingarna. 81 plus. Vad är det vi får? Är det liksom en 75 plus? Nu ska vi se här. Vi får 2 spelare. En har minst 81 och en har minst 77. Vi kan väl ta och testa några sådana här. Vi testar typ 5 stycken utav dessa. Det är 10 spelare, 5 är sällsynta så att den är rätt så dyr alltså. Det här är klockan 19.00 chatten. Vi ska gå in nu och titta. Vad har vi fått för content? 19.00 klockan. Det där är sen gammalt. Dubbel uppgradering. 84 plus. 84x2 paket alltså. Vi kan göra en. Vad är det för trupp? En 83 rated trupp med 3 stycken 84. Går det ihop chatten? Jag skulle inte säga att den här är särskilt bra alltså. Alltså vi skickar in 3 84. Och troligtvis så kommer vi få 2 84 tillbaka. Just det, vi har fått de här chatten. Showdown, Politano och Showdown Darmian. Politano skulle jag ju, nej just det. Jag tänkte att Nuno Tavares spelar i Napoli. Men det gör han inte, han spelar i Lazio. Annars hade det varit en jäkligt, jäkligt fin länk. Men Matteo Politano, 2 trupper på honom. Four star på han. Han kan spela högerytter och HM. Alltså statsen är ju alltså bra dribblingar, jättebra balans och rörlighet och så. Okej skott, okej snabbhet och så. Spelstilar har han, powershot, whipped, han har rap technical trivial. Alltså helt okej playstyle och så. Han kan jämme bli bättre ifall Napoli skulle vinna. Roller så har han in forward plus plus på HM. Den är nice. Han är inte i närheten av att vara bättre än Adama dock.
oavsett om han blir uppgraderad på Politano, så är han ju inte bättre än Adama Traoré. Med två trupper har vi på honom, och då är det en 82-rated trupp och en 83-rated trupp. Så man ska, kan göra den här killen oavsett, med liksom bara skit från duplicate storage. Sen har vi Darmian också. 80, 81, 83 och 82-rated trupp. Samma sak där. Det är liksom, det kostar ju ingenting att göra Matteo Darmian. Mittback, försvarare plus har han, så han har en falskback plus plus. Oh, han har block, han har läser spelet och han har obeveklig. Alltså det här är lite Italiens Kondé. Serie A's Kondé är detta. Whipped pass också. Väldigt allround. Lite svag och så kanske. Kan spela högerback, mittback och HM. 3-5. 5 i fel fot. Alltså det här är ju faktiskt en spelare vi skulle kunna spela som en högerback. Dock så har vi haft Di Lorenzo i speciellt. Han kanske var bättre oavsett. Så att, jag vet inte. Men ändå. Det kan ändå vara värt att göra dessa två. Med tanke på att det bara är 80-83 ratade trupper liksom. Som behövs. Okej, SPCs ändå. De är billiga. Vi har två stycken SPCs att göra. Vi ska skicka iväg vårat Partybag SPC på vårat konto. Och sen ska vi även ta och göra vårat Hero Pack. Det är det vi ska öppna idag. Sen har vi även en lite andra små mysiga packs. Vi har 80x10. Ja, men vi har lite annat bra. 82 stycken, 84 gånger. Nej, 3 stycken. 3 stycken 84 gånger 2 paket. Så förhoppningsvis så får vi något jäkligt trevligt där. Plus att vi även har lite picks chatten. Vi har 2 stycken 75 picks och även ett 80 pick. 75 pick. Let's go! 3 spelare. Kan vi få lite walkout idag? Det hade varit trevligt. Frågan är om vi... Jag tror vi faktiskt vi tar 82 och sånt nu. För vi har mycket 81-ratade trupper. 80-ratade trupper. 82, 83-ratade trupper och så vidare och så vidare. Så att nu kan vi lika gärna ta de här 82 duplicatesen. Alltså, vi gör så. Nästa 75 då. Bedrövligt. Vi tar den här kosta där. Och sen sista picket. Vi tar 80 gånger 2 picket. Kom igen. Det är dåligt där. Det är dåligt. Det är i alla fall en 84. Det hade kunnat vara 280. Vi får en 84 där. Vi tar och kör ett elitpaket med blandade spelare. 6 är sällsynta, 4 är guld. Vi har en 80 plus. Ingen bo. Alltså man, fan, det där skulle kunna varit. Det hade lika gärna kunnat vara. Det där hade lika gärna kunnat vara. Åh, det där är faktiskt Wallstock. Hon är fortfarande ingen walkout. Fortfarande 85-rated. Men det är jäkligt nice alltså. Det är 85-rated in i klubben. Det skulle lika gärna kunna varit på Teias. Bon Matias. Man blir alltid lika lurad med hästsvansen som dinglade bakom. 81 gånger 2 då. Let's go. Vi har en 80. Ja just det. Vi har 80 plus såklart. Kolla där. Det är hästsvansen igen. 83 dock. Ja men stabilt alltså. Vi har en massa 83-rated trupper som vi ska skicka in bara. 81 gånger 2. Kom igen nu. Ge oss walkout. Det är walkouts vi är ute efter. Inte en massa trötta 81-er, 82-er och skit. Där har vi en Edson Alvarez. 81. Vi tar 82 gånger 2. Kom igen. Ge oss 80. Ge oss walkouts. Vad är detta? Det är Paul dock. Oh. Han är 84 va? Jag tror inte han är en 85-ma. Jag tror han är 84. Ja, det är han. En 84 i alla fall. Frågan om vi ska testa det där 84 gånger 2 paketet. Det är ju faktiskt bedrövligt. Alltså, det är ju bedrövligt. Vi skulle kunna testa och sen bara skicka iväg sån här och se hur dåliga de är. Har vi lite tur så får vi walka sig från våra 84 gånger 2 paket. Ja, nu tänker jag på SPC:n som kom ut. Kan börja med här dock. 75 plus. 80 plus är det. 80 plus och det är en walkout. Anfallare. Oh! Oj, oj, oj. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Jag trodde faktiskt att han var 90-rated i år också. Men det var nog förra året. Men det där var nice alltså. 80 eller 75-rated paket. Och får en 88. Det är en sån jäkla stonks alltså. Vi tar ett till 75+. Kolla här chatten. Back to back walkout från 75+. Bentancur har vi där. Är han 82 eller? Ugarte har vi där. Vad har vi sen då? Vi tar och kör 81 gånger 3. Kom igen nu då. Oj, oj, oj! Vi har en trailblazer! Vi har en trailblazer! Vad har vi då? Åh! Oh! Grimaldo! Vad i hela helskotta? 87-rated Grimaldo trailblazers! Fan vad nice alltså! Ursäkta min röstchatten, jag är helt jäkla hes ifrån IFK igår. Men det där är galet nice alltså, det är riktigt, riktigt nice. Grimaldo, han har fått lite pace också. Han fick tillbaka sitt, är det bara 30k Wallenstein? Skit i det, det är 87-rated trailblazers. Det är asnice. Kostar han bara 37, 30k alltså? Katastrof då.
Ja, det gör han. Kostar bara 30k. Jag vet inte om det kanske inte är ett nice kort. Han har offensiv ytterback plus plus. Spelstilar så har han whipped plus. Han har deadball. Den är nice alltså. Precisionsskott har han, brytningar, teckning och relentless. Ett nice ytterbackskort alltså. Kanske lite dålig fysik och försvar. Porsta 3-star. Alltså det är nice. Visst, han kanske bara kostar 30k. Men ändå, alltså. Packa 87 rated trailblazers. Det gör man inte. Det är helt jäkla... det är helt omöjligt att packa de här högratade Trailblazers-korten. Eller, det är helt omöjligt att packa något Trailblazers-kort. Det tar vi alltså. Det tar vi alla dagar i veckan. Vi tar och testar dessa kombo-uppgraderingspaket om det är någonting att ta. Jag tror vi gjorde... Det var 5 stycken vart det. En 81 minst och en 77 minst. Och vi börjar med ingen walkout. Vi har en amerikansk CM. Crystal Dune kanske. Hon är 84. Så det hade varit hyfsat nice. Davis får vi. Nu har vi 2 stycken kvar. Ingen walkout än så länge från dessa. Inte där heller. Jag vet inte om man är... det skulle kunna vara... Skulle kunna vara han. Det är det också tror jag. Eller Alex. Nej, det är Nico Williams. Det är ju asnice. Han har ju droppat extremt, extremt mycket i pris. Men det är jäkligt fin spelare att få in på bänken. Också är det 85 rated fodde liksom. Det finns inte heller jättemycket i klubben. Så att, men ändå ett W-pack. Play the clip. 2 stycken perfekta länkar i paketet. Han kostar 20k alltså. Det är ändå rätt mycket för att vara ett guldkort. Ett 85-ratat guldkort. Och ni vet ju alla hur bra den här killen är alltså. Sista kombopacket då. Kan vi avsluta med walkout? Kan vi inte. Alltså, jag vet inte om vi har för höga förväntningar. När vi ska försöka få en walkout ifrån dessa. Nu har vi lite halvbra packs kvar. Eller vi har bra packs. Av det vi hade så är det här de bästa packsen som vi har kvar. Så vi kan ta 82x3 till att börja med. Ingen walkout där. Tråkigt. Dovbygd där har vi från Roma. Vi har Sar och vi har Vlahovic. Alltså, nu får vi ändå lite 84 duplicates. Då skulle vi faktiskt kunna ta och testa och skicka in 84x2 SPC'n som vi fick. Den kräver 2 84. Eller 3 84. 78x5 då. Kom igen. Ge oss en walkout här nu då. Det har vi inte. Och då är det Rafa. Kovacic, Nuno Santos och Kondogbia har vi även där. Nej, katastrof. Vi kör till 3x2. 2 garanterade boards i alla fall. Ingen walkout. Såklart. Vi hade en Dovbyk och nu har vi en Zyganov. 83x2. Det är det här. Så här kommer våra 84x2-paket också se ut. Vi kommer ha liksom 2-4. Vi tar 80x10 först. 80x10. Vad har vi då? Vi har en... Sån! Det såg fan ut som sån alltså. Det är en dubbel. Det kan inte vara sån fortfarande. Det kan det vara faktiskt. Kobbel har vi. Och Renard. Amen, vilket jäkla W-paket alltså. Vi har en 88-rated Kobbel och en 88-rated Wendy Renard. Super, super bra. Vi skulle även kunna ha fler walkers bakom. Det har vi inte. Jag har dock... vi har ändå en hel del alltså. En hel del götti. Det där är jag supernöjd med alltså. En 84, en 83 och 288. Riktigt bra 80x10-pack. Det blir några packs till. Vi har Partybag SPC'n vi ska göra. Vi har Hero-packet vi ska göra. Vi ska även ta och göra ett till 84x2. Men vi kan börja med att öppna dessa liksom. Ifall vi får några duplicates så kan vi skicka in dem direkt liksom. Så det blir bra. 84x2 då. Åh, vi har en Trailblazers. Kom igen, kom igen, kom igen. Mittback. Ja, men det är ju... Vi är Agbadu. Agbadu backar vi. Alltså, 2 stycken Trailblazers. Vi har ju knappt, alltså vi packar inte några från Rivals-belöningar, inte något från Weekend-belöningar. Men från dessa packs. Kanske att de har ökat Pack-Wathan. Agbadu har vi där. Någonting nice bak, nej det kan vi inte ha. 2-5 har vi 84x2 och vi har en Trailblazers. Det är ju faktiskt asnice. Men nästa 84x2 då. Måste vara walkout va? Bra, bra, bra. Vi har en kom och vi har en, ja men det där är jättebra. En bra nation, då har vi i alla fall en 87 eller en 88. Vi har en walkout och det är Brun Fernandes. Han är 87 va? Det är det, men det är jäkligt bra. Och sen har vi även en Lawrence. En 85 och en 87 ifrån 84x2. Jättebra pack alltså. Nu då, näst sista 84x2. Vi tar det och sen hoppar in och skickar iväg SPC 84x2 paketet också. Men vi öppnar det här först, kör vi. Ge oss en walkout. Nej. Nej, nej, nej. Ja, vi har i alla fall en 85 i Stones där. I alla fall en 85 i John Stones. 2-5. Ah,
Vi får i alla fall inte en enda 84 ifrån dessa. Så vi gör så att vi skickar iväg även det SPC-packet som vi har. Ja, men nice. Vi tar och skickar in det där 84x2. Let's go då. 84x2. Sista. Och vi avslutar inte med åka. Tråkigt. Jag har en Girassi i sista. Mondu skulle vi kunna ha, va? Han är väl 84? Är han inte det? Av Interrock. Av Interrock. Vi har en Remiro och en Girassi. Så är en 82-rated trupp med en 84 och en 83-rated trupp med en Team of the Week. Ja, men där har vi tagit chatten. Partybag SPC:n ska slutföras. Den ska öppnas. Vi får även ett 7,5K-paket. Så det blir jäkligt bra. Och tack vare Duplicate Source nu också. Så får vi den här, den här SPC:n helt gratis. Och vi har ett Rotary Knockout eller Total Rush Partybag-paket. Sen så fick vi... Vi har gjort den här en gång tidigare. Då fick vi Gonzalo Ignacio. Vad har vi nu? Vad har vi nu? Vi har Rotary Knockout. Vad har vi? Vänster ytter. Nej, fel liga. Fel land också. Vi har, vad heter galningen? Vi har Noah Lang. 86 rated är han dock. Han är 86 rated. Så i alla fall bättre än vår Gonzalo Ignacio. Men det är ju bajs alltså. PSV ska ju helt plötsligt börja hålla på lite. Det är ju fortfarande fodder liksom. Fodder oavsett vad. Men det kan i alla fall vara lite högre rated fodder. Ah, det var det här chatten. Det var det här. Vi tar och börjar bygga vårt hero pack nu. 2-4, resten 85. Vi har ett 85 rated lag. Nice. Litet elektronspelarpaket får vi tillbaka. Med skitpaxen alltså. Vi tar och kör då. Kanske... Åh, oh, ikonchatten! Nej, men vi nöjer oss där chatten. Och vi tar och gör så här. Vi tar och följer det chatten vill. Chatten vill att vi kör en landrollett. Då tar vi och kör en landrollett. Det blir jäkligt kul. Det var länge sedan. Förra gången så körde vi inte landrollett. Då körde vi stat reveal. Så vi kör en landrollett den här gången. Det blir jäkligt, jäkligt bra. 86 rated trupp inskickad. Eller inskickad. Vi skickar in den. Vi tar och kickar in den. Vi får ett guldpaket i Jumbo. Och sen chatten så har vi vårt standardhjältepaket. Vi har ingen minst rating. Vi har ingen max rating heller. Så snälla nu. Låt oss få ett riktigt, riktigt W alltså. Vi tar bara med guldpaket Jumbo då. Tre gorta är sällsynta. Vi har en 80 plus. Ingen walkout-talk. Men en 80 plus. Åh, skulle kunna ha Romero. Eller Licha. Ja, men en 84 tillbaka in i klubben. Det tar vi. Vi tar och kör chatten. Standardhjältepaket. Kom igen nu. Låt mig få ett W. Där är paketet öppnat. Då tar vi och kör den fantastiska, fantastiska landrouletten. Vi går in på övergångslistan. Vi hoppar vidare till... Just det, nu måste vi söka. Det här blir lite fel nu. När vi kör landroulette med ikoner så kan vi köra ikonliga. Här får vi bara köra special. Då kommer det dyka upp lite andra kort. Så vi ska inte få hjärtstopp här när vi är inne på rätt... På bra nationer. Och sen får vi andra specialkort, okej? Okay? Vad börjar vi med? Vi börjar med Tjecken, va? Rosicki. Peter Cech har vi där. Tyskland. Vi tar Tyskland. Vi skiter i topp 9 och så den här gången när vi kör Hero. Tyskland. Rudi Völler hade varit fantastisk. Koller. Bajs. Finns mycket bajs på Tyskland. Bam. Vi ser ingen Hero här. Uruguay. Uru. Har vi Forlan? Det har vi inte. USA. Åh, det är tidigt alltså. Det är väldigt, väldigt tidigt USA kommer. Dempsey. Donovan. Beasley är helt okej. Okay. Det är fortfarande skit alltså. Det är riktigt skit. Men Beasley kan fortfarande vara helt okej okay ändå. Användbar. Vi tar och kikar. Har vi fått någon av de tre musketörerna? Saudi. Här har vi Nour. Och vi har Al-Owairan. Är det någon här så är det Nour. Här kommer vi få se ett Nour-kort. Men har vi två? Det är frågan. Ja, ah, det är så självklart chatten. Det är så självklart, ta mig fan.